God morgon kära tittare och välkomna till BM:s morgonstudio. Vi går in i den sista dagen här på påsk och vad gör vi då? Jo, men nu måste vi få reda på hela det här grejen med påsk. Vad är det egentligen? Ja, vad är det egentligen? Sen kanske någon fågel? Det kan bli så. Och en lek såklart. Jajamän, välkomna! För vad är det vi hör nu, Henne? Den här... Ja, alltså det, nu blir jag riktigt varm om hjärtat och längtar. Jag har fortfarande inte varit ute i kustbandet och fått höra på en underbart spelande källen. Eller Kärli som de säger. Strandskotten säger jag. Det är namnet källen eller kärlen. Det kommer ut av det fornordiska namnet Kjaldur. Som den fortfarande heter på Island och Färöarna. Och för några år sedan så manifesterade ju vårens ankomst här på Bohusläns museum genom att arrangera den som heter Källedagen. Just det. Vad äter Kjaldur då? Ja, vad äter Kjaldur? Ja, den käkar musslor, va? Och det är därför så går det inte så bra för strandskatan. Därför att våra blåmusslor och även hjärtmusslor som då är basföda för strandskatan, de har minskat katastrofalt. Ja. Och det innebär också att strandskatan dyker i bestånden ute på kusten. Men istället så ser vi ju strandskatan inne i våra urbana miljöer. De är väldigt idrottsintresserade, strandskatan har förstått. De häckar ju både på Nya Ullevi, på Vänervallen och andra idrottsarenor. Men vad hittar de att äta på idrottsplatser? Ja. Är det fotbollskorven eller? Nej, men tänk efter. Vad finns på en gräsmatta? Mask? Ja, dagmask såklart. Så därför är det en katastrof för när man börjar med konstgräs. Det finns ju inga maskar. Nej. Alltså så kommer strandskatan till att även överge då våra idrottsarenor. Och det är ju lite synd. Det är tråkigt. Ja. Hade du någon mer fågel med dig, Jenny? Ja. En annan mina... Det här, då är det så här att det ni hör nu, det är min älsklingsfågel. Okej. Okay. Det är så här att jag jobbar mycket med barn och det är väldigt populärt att fråga vilken är din favoritfågel? Och då, jag kunde inte svara på det. Så att efter flera år tänkte jag, nej, jag måste faktiskt bestämma mig nu. Och då bestämde jag, ja men det är fiskmåsen. Men det där är ingen fiskmås, eller hur Fredrik? Nej. Den har du sett också, eller? Ja, då hoppas ni inte skulle upptäcka det. Men det är helt rätt. Det här är ingen fiskmås. Det här är, kan man säga, en tvillingart. Den är egentligen inte ens släkt med fiskmåsen, eller olika släkten. Det här är en tretåig mås. Eller som i Bohuslän så kallas den för rynka. Och det är ju fågel som hör hemma i de atlantiska fågelbergen. Men den är väldigt lik fiskmås i proportion, storlek. Det som är, det är ju att längst ut här så har ju fiskmåsen i sin svarta vingspetta små vita fönster. Uh-huh. Det har inte här. Och dessutom så är den tretåig begåvare då med svarta ben och fötter. Och det har ju inte fiskmås utan de är lite guloliva. Mm. Och sen det här är en vinterfågel också så att den har grå nackboa. Men den fågeln, alltså fiskmåsen, den är ju någonting som jag förknippar med mina barndomssomrar. Man låg ner på bryggan och fiskar krabbor. Så är ju det här så starkt förknippat med liksom, ja, barndomen. Mm. Och så därför så tror jag kanske att det är det som påverkar mitt val. Det blev din favoritfågel. Mm. Ja, och ytterligare en liten fågel. Ja, sen valde jag en. Och då, det här är då kategorin doldisar. Men det roliga är det att den här lilla fågeln, det här lätet, vad säger den? Lyssna en gång till. Den säger silt, salt, silt, salt, salt, silt, silt, salt, silt, salt, silt. Jag brukar kalla den för lilla sillsaltare. Ja, vad bra namn. Och det här är då en fågel som, alltså namnet gransångare är ju ganska fantasilöst. Och vi tänker så här, när vi ser gransångare här i våra trakter så är ju de aldrig granar. Mm. Men det handlar om att då är det gransångare som är på väg norrut och ska upp till den norrländska granskogen, för där häckar den i granskog. Och, men det som har hänt under senare åren, de senaste 10-15 åren kanske, det är att plötsligt så dyker upp gransångare, inte i april bara, utan plötsligt är det väldigt massa gransångare i slutet av april och under maj och hela sommaren.
Och då är det alltså gransångare som hör till en annan ras som har vandrat in ganska snabbt nu. Och det menar man på att det är ett tydligt tecken på en klimatförändring. Så gransångar är en av de fågelarter som ökar mest i Sverige. Så lägg märke till den lilla sillsaltan. Den brukar dyka upp kring påsk. Den första. Det var så lätt att upptäcka den där lilla. Nej, inte att se den. Nej. Den är otroligt lika lövsångare. Men den brukar ha lite mörkare ben. Och sen är det just sången som avslöjar. För det här var ju sången. Siltsalt, siltsalt, siltsalt. Ja, vad spännande. Vad mycket vi har lärt oss. Ja, det har varit en fantastisk vecka det här. Så ut och sillsalta. Efter att vi har haft Elisabeth i morgonsoffan här ett antal månader och pratat om påskaktiviteter av olika slag, så tänkte vi idag fråga henne vad det är egentligen påsken för någonting. Varför firar vi den? Ja, påsken är ju egentligen den största kristna helgen, och den har sina rötter i den judiska påskfesten. Idag så kanske vi inte förknippar det kanske först och främst med det religiösa, utan idag kanske vi tänker mer på påsken som en tid för ledighet och träffa vänner och släkt och äta god mat. Och vi har ju verkligen fått tips på mat som man åt förr och den spännande drickan som vi fick dricka. Så tusen tack Elisabeth för att du ville komma och berätta om påsken för oss. Tack. Men vi får ju avsluta det hela med en lek. Och då tänkte jag faktiskt att vi lånar in en lek som har traditioner från Polen, Tjeckien, Ungern. Okej. Okay. Och den har lite med vatten att göra. Jaha. Och kanske kan det vara så att du vinner den här gången. Men jag undrar, undrar vad påskkaren tog vägen, för vi behöver ju ändå påskkarens hjälp. Hallå! Hallå! Hej påskkaren! Oj! Hej! Vad har du med dig? Jag har med mig en sladd. En slang. Oj, oj, oj. Med vatten i. Var det det här du menar med vatten? Ja, kanske inte riktigt så mycket vatten behövs när vi ska leka den här Schmingustingus. Utan jag har förberett lite vatten här på skaren. Kristina, ja. Nu tänker jag att du får stå här. Okej. Okay. Där jag står. Ja. Hej. Oj. Så. Glenn. Var det en rolig lek? Det var en jätterolig lek! Ja! Ja, bra! Tack påskkaren! Ja, perfekt! Ja, så det var allt vi hade från morgonstudion den här påsken. Tusen tack så hjärtligt! Får ni ha det så bra! Och kasta en massa vatten på dem där hemma!